Fiken presenterer et superenkelt regnskapsprogram for å sende faktura fra bedriften din. Det var enkelt. Fiken, et superenkelt regnskapsprogram. Ok, velkommen tilbake til VG-lista Top 40, Omar Rudberg. Tack snälla, tack. Vi satt og snakket litt om det 3 år siden du var her sist og snakket med meg. Mye har skjedd siden den gang, og det er jo det vi må snakke om i dag. Jeg tenkte vi kunne begynne med at det er jo mange som kjenner deg fra Young Royals. 3. og siste sesong kom ut i fjor. Yep. Hvordan ser du tilbake på den tiden nå? Shit, alltså det känns ju både som att det var nyss men också jättelänge sedan. Men alltså det var en helt otrolig tid. Alltså jag hade så extremt kul. Fick vänner för livet efter den inspelningen och har fått så mycket nya fans och en helt ny publik som uppskattar det jag gör och lyssnar på min musik. Så att det har det var verkligen en tid som för alltid kommer vara så speciell för mig. Men det är så sjukt hur det har gått snabbt alltså. Ja. Nu är det typ 5 år sedan jag började kasta för den. Ja. 5 år, det är liksom half a decade. Alltså it's crazy. Scary. Ja, det är sjukt. Scary. Men det sier også mye om hvor mye du har å gjøre da, for tiden går så mye fortere når man holder seg busy også, liksom. Ja, verkligen. Det er en ting jeg har lyst til å snakke med deg om i forbindelse med Young Royals også, fordi jeg så jo at du var jo på The Tonight Show med Jimmy Fallon, og jeg blir sånn der som en liten nerd da, som ser på dette her på YouTube, så bare lurer jeg på, hvordan er det fra ditt perspektiv å komme dit som gjest? Ja, men det var helt sjukt. Jag är så glad att jag hade Edvin med mig där. För att alltså det var så läskigt. Det var så stort, det var så läskigt liksom. Det var, alltså Jimmy Fallon, det är crazy. Så att, men det var det roliga, alltså det var så kul. Ja. Det var så sjukt, det var så mycket folk utanför som stod och väntade liksom. Det var liksom paparazzi, så det var liksom en helt annan värld. Ja, det var helt sjukt. Nej, men det var så kul. Jimmy var så skön. Jag sa hej till Janet Jackson bakom scen. Alltså, seriöst? Nej! Legende! Ja, helt sjukt. Och hvordan var hun då? Nej, men hon var jättefin och trevlig. Jag sa bara hej liksom och gick förbi. Okej. Och hon sa bara hej och jag bara, du är helt fantastisk. Så du fick sagt det i alla fall? Ja, men jag sa hej och så 2 meningar liksom. Men det var så fett att få vara där alltså. Sprøtt, og så liksom altså lille Sverige, og så liksom plutselig så er man liksom på The Tonight Show sånn. Også fordi, spesielt for meg også, jeg har vokst opp med disse programmene også på TV, så det er så stort, føler jeg. Ja. Så det er helt insane. En annen ting som også har skjedd siden sist, da, som vi må snakke om. Vi kan jo nå kalle deg årets mannlige artist, årets svenske låt, I'm Not a Boy, årets utenlandske låt, Waves, og årets fans. For oss nordmenn, da, fortell oss litt om Rockbjørnen og hva de prisene betyr for deg. Nej, men Rockbjörnen är liksom en musikgala som har funnits väldigt länge. Och det är basically fansen som bestämmer vem som vinner och vem som blir de äkta priserna. Ja, men exakt. Ja. Det är liksom de nominerar och de röstar och vinnaren vinner på grund av att fansen har röstat helt enkelt. Och det är en väldigt kul gala i Sverige som är väldigt uppskattad av fans och artister och sådär. Och ja, alltså mina fans är legender som röstar och nominerar och liksom, och vi tog hem 4 priser. Det är liksom det var en jätterolig kväll alltså. Det var så kul att få vinna det, och speciellt årets fans. Det var liksom det jag ville ta hem. Det som kanske betyder mest för dig? Ja, för det är det som makes sense, tycker jag, mest av allt liksom. Jag tycker att mina fans är svåra att slå. De är väldigt, väldigt hängivna och taggade och liksom passionate. Ja. Så att nej, men det var otroligt kul. Har du liksom så, hvordan er forholdet ditt til fansen din sånn generelt, og sånn, i forhold til bruk av sosiale medier og sånn? Føler du at du har et nært forhold, sånn, de känner deg godt, og sånn, at de er litt med deg på reisen sånn sett? Ja, alltså jag försöker vara lite mer personlig på sociala medier. De vet mycket om mig, alltså det såklart. Men jag väljer också lite vad jag lägger ut sådär. För jag är väldigt privat som person också allmänt. För jag tycker internet kan vara väldigt
special och människor kan vara väldigt speciella liksom, och ta sig in i saker som inte angår dem. Så hellre så håller jag det som jag känner ska vara privat och sen är jag fortfarande väldigt personlig på mina sociala medier, så att jag är väldigt öppen. Alltså, det mesta som handlar om mig vet ju mina fans om typ. Är det svårt att finna en balans på det, eller har du finner ut hvordan du guider dig genom den djungeln där? Alltså jag har väldigt enkelt för att vara privat. Men det är svårt för mig att kanske öppna upp mer. Men jag försöker vara mer personlig och inte så liksom put together. Bara vara lite mer crazy som jag är som person liksom. Jag är väldigt crazy av mig. Men det kanske är någonting som för att jag har ju växt upp på sociala medier sedan jag var 14 och det kanske har gjort någonting med mig. Alltså att det kan vara lite läskigt att vara personlig eller läskigt och liksom, för att det är väldigt judgmental på sociala medier på ett sätt. Och nu har jag blivit lite äldre och lite mer så jag chillar lite mer. Men det är också väldigt kul att vara personlig och vara lite crazy på sociala medier. Ja, jag syns bara det är intressant att höra ditt perspektiv då, för att som du säger, du har vuxit upp med sociala medier och det virker väldigt sån att det egentligen går motsatt riktning för väldigt många. Att det är man kan dela allt nu liksom, och det är, eller fler och fler føler att de kan göra det då. Så det är egentligen intressant att höra dig säga det. Ja. Och det är en sund måte att se på det på, tänker jag, en god ting. It's a good thing. Ja, men jag tror det. Vi skal selvfølgelig snakke om å tilgi meg hvis jeg butcher navnet nå liksom, men i oktober så slapp du en ny single, Malandro. Vil du si det på riktig måte? Malandro. Det flyter bedre. Nej men det betyder ju thief/criminal. Upålitlig och farlig. Ja, precis. Malandro är någon du ska akta dig för. Okej. Och det säger vi i Venezuela och i Latinamerika. Jag tror att andra länder i Latinamerika säger det också. Jag tror att Brasilien eller Argentina också brukar säga det. Men den har lite olika, den har en annan ton tror jag i Brasilien, om det var Brasilien eller Argentina. Malandro, där är det är coolt. Jag tror att det är ett sånt uttryck, alltså så här. Men i Venezuela så är det kan vara ett coolt uttryck så här, men det betyder, det är ju liksom akta dig. Förstår du? Men kan det vara en god måte på samma måte som det är bad boy liksom, skjønner du vad jag menar? För att nu vill jag se på det som en god ting, men andra är sån pass deg, akta dig. Ja, nej, men det är ju bad boy i principen. Det är liksom not good. Men det kan ju absolut vändas till något coolt och leka med, såklart. Men just den här låten handlar om liksom toxic love. Det handlar om att man är fast i en relation som är väldigt toxic och inte bra för dig, men du är liksom så djupt i det och du är nästan blind för det och du känner liksom att utan det här så dör jag typ, så att jag vill inte förlora dig, så att jag kommer vara kvar i det här och göra allt för dig på något sätt. Och alltså den här Malandron stole my heart, är lite det handlar om. Spørsmålet är ju vem du är. Vem du är i sangen. Är det du som är Mr. Bad Boy, eller är det Nej, jag är fast i en hemsk relation i den här låten. Denna här kommer ju också då ut mitt i en turné du också är med på. Hvordan endte du upp med att vara support för Sara Larsson? Hur det är? Hvordan skedde det på en måte? Hur hände det? Nej, men jag tror att det var jag och mitt team från början som kände liksom shit, alltså Sara ska ut på turné. Vi alla har gemensamma vänner, vi känner varandra sen innan. Jag och Sara känner varandra lite sen innan. Hon var ju signad på 10 Music Group som jag är signad på idag fortfarande. Det är ett svenskt independent skivbolag. Så att vi alla liksom känner varandra. Och jag tycker personligen att det kändes helt rätt. Liksom tanken av att shit, att jag öppnar för Sara liksom i Europa känns jätterätt. Alltså jag hade precis min egna Europaturné med 19 stopp. Och jag liksom känner att jag är igång, jag släpper mycket musik. Och vi är 2 svenskar, så att det känns ändå det kändes bara rätt typ. Du var på din egen turné för detta? I februari. Hvordan var den då? Hvordan gick det?
Men i Europa, det var liksom, alltså det var Spanien, Frankrike, alltså Sverige, Norge, det var London, det var alltså överallt. Jag drog överallt. Ja. Det var verkligen 19 shower och Cap var ungefär 1500 pers per ställe. Så det var ändå det var en helt okej turné liksom. Så det var väldigt kul, men nu är det också väldigt kul att få köra Sara, och här snackar vi liksom från 5000 Cap till 17 000 Cap. Insane. Så att det känns ändå som att det är en hell of an upgrade. Ja. Men detta är ju vägen man ska gå, inte sant? Det är men det är, man får liksom steg för steg liksom, på något sätt. Och det känns ändå väldigt naturligt och kul. Och sen så är min ena dansare hennes pojkvän. Så bara där var det också så, Lamin, kom igen. Kom igen. Let us do this. Alla kan reise sammen. Ja. VG-lista topp 40. Podcast. Men hvordan er det egentlig da, for at det er jo ganske hektisk på turné, det er jo fra sted til sted og sånne ting, det er jo en jobb å gjøre og sånn, men hva gjør dere egentlig når dere bare henger ut? När vi är på turné? Nej men... Fiken presenterer et superenkelt regnskapsprogram for å levere skattemeldingen til bedriften din. Det var enkelt. Fiken, et superenkelt regnskapsprogram. Claes Olsson Kunderadio. Akkurat nå er det jul i hver eneste hylle, så du gavesekken enkelt kan fylle. Med Lego, hodetelefoner, kjele, krølltang og drill, følg listen nøye, eller gjør som du vil. Julen begynner hos Claes Olsson. Vi fixar det. Många av kvällarna har vi bara tagit det lugnt på hotellet. Vi kollar på, har du kollat på programmet Traders? Nej. Det är, vad är det? Alltså vi är helt besatta, fruktansvärt kul. Okay. Vi kollar på svenska versionen av Traders. Den heter Förrädarna. Ja. Och vi sitter och kollar varje vecka. Alltså vi älskar Förrädarna, så vi har kollat på det. Vad är det? Vad handlar det om? Eller så basically det är typ 20 pers i ett slott eller hus. Och sen så är 3 av dem förrädare, alltså maffia. Och sen så dödar de liksom en deltagare varje natt. Och sen så röstas en deltagare ut. Och sen om inte du röstar ut förrädaren så röstar du ut en trogen. Ja. Och så fortsätter det så tills någon vinner. Och antingen så vinner förrädarna eller en förrädare eller... Ja, vi har ju förrädare här också. Ja, jag tror det va? Ja. Jag tror att det finns många olika. Jag tror att USA och London är ju Traders. Ja, för det här hörs mer ut som murder mystery-upplägg. Ja, men typ. Ja. Och det är bara så fruktansvärt kul. Så det brukar vi göra. Vi har gått och käkat middagar. Vi har gått ut lite och festat lite grann. Bara lite grann. Bara lite grann. Nej, men, och hängt liksom. Så att det har varit, gått på stan, shoppat lite vintage och bara softat runt. Det har varit skitmysigt. Hvordan tar fansen till Sara Larsson dig emot, följer du? Nej, men de har varit helt otroliga. Alltså jag är verkligen så glad. Vissa är lite mer hypade än andra. Men jag tycker att allmänt så har den här turnén varit jättekul. Och publiken har varit taggad. Och men alltså helt fantastiskt. Alltså, alla kommer ju för Midnight Sun Tour och det känns som att Midnight Sun är så glatt och kul och färgglatt och energiskt liksom, så att det känns som att alla kommer dit med alltså en bra liksom, men bra energi. God energi, ja. Så att det känns nej, men det har varit så kul. Och sen så har jag haft lite egna fans som har lyckats få biljetter också, så att det har varit väldigt kul att se några som kommer och är så, vi är här för dig. Ja, det är fett då. Spelar lite extra gott för det då. Exakt. Men du är ju långt ifrån nybegynner när det gäller att uppträda i stora arenor. Alltså, du har varit med på både One Direction och Justin Bieber tidigare. Hvordan är det egentligen att möta liksom artister som det så tidigt i karriären? För detta här är många år sedan. Lärte du något av att spela med liksom på samma arena som dem? Fick du snacka lite med dem? Hvordan upplevde du det? Alltså jag tror att allmänt har jag fått lära mig men bara fått experience av att uppträda framför så mycket människor. Alltså första gången jag körde Avicii Arena i Stockholm som är typ upp mot 16-18 000 pers. Det är så svårt. Det är så stort. Då var jag ju 14 och öppnade upp för Justin Bieber 3 nätter i rad. Så att det var ju insane. Bara det var liksom
alltså sån chock. Hvordan liksom. er du rett før du går på scenen da? Nej, men vi höll på att dö. Alltså alltså det var verkligen ett moment i ens liv där det var så här shit. Det kändes som att man skulle gå ut och alltså slåss typ. Ja. Det var så men läskigt. du må hype deg opp sånn. Ja. Føler deg som en bokser bak der, rett før du skal ut i ringen. Och du Liksom. vet, sekunden vi gick ut där så bara alltså det var liksom som att Justin Bieber gick ut med oss. Det var liksom, de fansen var hysteriska. Ja. Så att det var liksom, jag tror att bara man fick liksom en smäll, bara boom, du vet. Jeg fikk jo også se, når han var i Norge her også, så var det jo rett utenfor her også, for de fikk jo høre at han var i nærheten, så de løper rundt i gaten, og det ble biler som ble liksom snudd opp ned, og det var sånn, det er de fans her liksom. Ja. Nej, men så att det är erfarenhet, och det är därför jag känner nu när jag känner för Sara på den här turnén, så känner jag så här: äntligen. Äntligen får jag stå i ett sånt här stort rum igen och kunna få uppleva det igen. Och jag verkligen hoppas och ska liksom jobba så hårt för att få göra mina egna spelningar på arenor, för att det är verkligen min dröm. Jag tror att det finns liksom ingen som slår en så taggad publik i ett sånt stort rum som bara kommer dit för att se dig. Det är liksom, det måste kännas helt sjukt. Och det har jag fått göra några gånger med bandet för några år sedan. Vi körde ju Avicii Arena en kväll. Egna konserter, och det var också liksom helt sjukt. Så jag hoppas att jag får göra det mer. Ja. Det blir en helt egen følelse når du vet at nå har jeg gjort det alene, liksom. Det forstår jeg veldig godt. Nå sa du det litt da, for at du har jo millioner av følgere også, så det er jo ikke lenge før du skal på din egen arenaturné. Det er no doubt. Ja, jeg hoppas det. Har du noe annet du drømmer om? Har du noe du spesifikt liksom ser for deg, det er det ultimate stedet å spille for eksempel, eller har du en vision? Nej, alltså ingen speciell arena så, utan mer bara, jag vill bara ha den fetaste världsturnén ever. Alltså förstår du? Arena-turné, bara köra USA. Jag vill till Latinamerika. Jag har fortfarande inte varit i Latinamerika och kört en egen spelning. Och det må ju vara lite speciellt för dig också, tänker jag då. Ja, och du vet, bara komma dit och bara få göra det och bara släppa lite mer på spanska och liksom göra det. Jag tror att det är också en stor dröm som jag har, som jag verkligen kämpar för att få verklighet. Du spelar en spansk album och så dra på turné? Ja, det hade varit helt otroligt. Make it happen. Vi manifesterar här nu. Ja. Okej, vi har en sån fråga-stafett, spørsmålsstafett. Forrige gjesten som var hos meg, hun heter Dagny, og hun har et spørsmål til deg, hvis du er klar for det. Redo? Ok. Hallo, der er Dagny. Mitt julespørsmål? Nei, det er det ikke. Mitt spørsmål har faktisk ingenting med jul å gjøre. Jeg vil gjerne høre om 3 rare ting du har hjemme i huset ditt. 3 konstiga ting du har hjemme. I mitt hus? Ja, eller lägenhet eller vad det är. Jag har inget hus. Mansion. 3 konstiga saker jag har i mitt hem. 3 är kanske lite många då, men hvis du har något du anser som... Vad kan vara konstigt? Alltså, jag har typ ingenting konstigt. Vad har jag för konstigt i mitt hem? Ja, tricky. Ja, väldigt tricky. Ge mig en sekund. Ja. Alltså, det här är inte konstigt, men det kanske är coolt. Jag var ju på The Oscars för 2 år sedan. Och då fick jag en The Oscars glaskula med The Oscars liksom statyn i mitten som du kan liksom... Ja, sån här snow globe-grejer. Ja, som är från The Oscars liksom, vilket är ganska coolt. Okej. Det är inte konstigt, men... Men okej, du må ju fortelle mer. Hvordan endte du på The Oscars? Nej, men jag blev inbjuden av The Academy till att gå dit och liksom vara på galan och kolla och gå på den mattan, och det var liksom helt otroligt. Alltså. Det var helt crazy alltså. Men det var typ det första jag kom att tänka på som var så här lite... Ja. Hvis ikke du kommer på mer, så är den där mer än god nok, liksom. Den är nice. Men jag har typ inget konstigt i mitt hem. Vad kan vara konstigt liksom, jag vet inte. Du har bara kul ting. Ja, eller så har jag inget speciellt förutom typ
min Oscars-kula. Ja. Jeg Nej, synes alltså- det er bra, ja. Det er good. Det holder med den ene tingen hvis ikke du kommer på noe annet. Ja. Da er det jo opp til deg, da, hvis du har en fråga til neste artist som kommer på besök. Okej. Det här är Omar Rudberg och min fråga till dig är om du hade fått käka middag med en famous person som inte lever idag. Vem hade det varit og varför? Perfekt. Omar Rudberg, tusen hjertelig takk for at du kom, og masse lykke til på konsert i kveld. Kos deg. Tack så mycket. VG-lista topp 40. Du har hørt en podcast fra Podplay. En enklere måte å høre podcast på. Last ned appen Podplay, eller se podplay.no. Fiken presenterer et superenkelt regnskapsprogram for å sende faktura fra bedriften din. Det var jo enkelt. Fiken, et superenkelt regnskapsprogram.